Och idag så får jag göra KAVAMANNIN som så det blir preview. Oh yeah. Okej. Nu ser man så då. HVØR gör det. Klar? Ja. Okej. Hej, välkommen till VAKURLEIKI.FO till dina bästa sitter och idag så är vi Anita och vi får att göra en nya batche, eller inte batche men cooks challenge. Challenge, ja. En challenge. Som är vi mäta att göra så att vi vet att det blir gott. Ja. Ja, först Anita. Jag är Anita Rosenlund. Ja, du hoppas det så. Du säger så kan man säga att jag arbetar ju som konditor och kockar vanligt. Ja. så är det en challenge. Det är Arlas challenge. Och jag läser skönmag först. Och läser på med smakkaker och så där så får jag att göra BRÁNAÐA kavan. Så har Instagram minns utan på så får vi att prova vid om vi är det lika som ta minns utan på. Så bättre. Och vi tar skumfitosar. Det är ganska skumfitosar. Och mariekeks. Ja, det var chokladknappar. Spraypåsar. Så har vi till nösna kavan och så har vi kört något annat. Så det är smashtes och så har vi klippt så lite skårar så lite och aldrig chokladhinnorna. Så det ser ut så här. Pingviner ser det. Pingviner ser. Trummel. Det är så cool. Formless och här. Äggekvitter, passerar äggekvitter. Ja. Och vi brukar passera äggekvitter för att få att formless vi har kvart ut i. Okej. Så vi har vi att göra den solen. Kvar sin tröj. Alltså, det är FYLG uppskrift då. Du kanske vill se att det går säkert karriär. Sorry. Det är som om jag gör efter egen-matten. Ja. Så sitter vi har du kanske haft det sen? Ja. Vilket du sitter så rör alltså. Någon gång rör det. Ja. Ja, låter på henne. Ja. Det var så riktigt först. Jag slår på henne. Så det känns att det är videos som det är jätte. Ja, ordentligt backa i mig an. Det är han som inte skulle inte på henne, men ska se om jag kan jag skulle göra. Ja. Då är det aldrig riktigt. So close, so close. Det är fint. Det har det gått ut. Jag har inte ätit det. Jo, nej. Men alltså vi skulle bara börja alltid. Ja. Jo. Ja, det är ju sort grönar. Alltså armarna kan vara. Ja, så här. Du tog här. Jo, ja. Okej. Vi prövar. Smälter. Fytter. Jag ska ta en synkrist. Upsi. Och backar den. Så. Okej, jag gör visst. Alltså, du har någon vond. ja, det här är det bästa jag kan. Gör det Olof alltså. Nu får jag göra ett Danna till Olof. ja, och se. Hon ska vara där. Hon smälter till det bra. A few moments later. What you got the luchest? Detta luchest. Nu så har vi botten Disney. Ja, han heter Wally. Det är mega crisp. Wally. Okej, taste test.
Och så bitter. Okej, klar? Okej. Med utlysning. Det är smärta. Och skeg. Jag tror det är fest att netta gera. Ja. Så köper jag äcka slå ner. Nu har jag sett ont den här korrion faktiskt. Chubby bunny. Ska vi göra? Ett år sedan. Ska vi göra challenge? Ett år sedan. Kanske. Du har spurt ut att du. Okej, det blir det. Är ditt i vunde? Avbjóðing. Ja, okej. Chubby bunny. Ja. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Vad säger jag om då? Tror du det? Säg du det? Chubby bunny. Du klarar det. Jag klarar tutcher. Ja, jag klarar det. Ska vi ner? Ja, Chubby bunny. Chubby bunny. Nu passar det smarrig. Nu är allt det så coolt. Och bara fan. Det var bara rojen enda som är klar i röra. Jag stör dubbelt var det enda som är klar. Hold on, okej. Fair. Jag har tvär i munnen. Jag är fast i benen. Det är så fint om det är bara chopperpunkt där man böjer. Det blir inte. Ja. Hvis man har i munnen, så är det lätt och så blir det som FYLG. Så färd det bra. De flyttar sig runt, tror jag. Det är Så det där böjda. Jag åker där och choppar dig. Ja. Det är bara trutjar. Det var... Jag vet hur snäckligt det var. 6,5. Det var inte terapi. 5,5. Ja. Har vi det så bling, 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 bling. Vad var det skrek? Men jag hörde det. Ja. Så tack för att ni tog det vid. Och var minst till att likea videon och subscriba och allt det där. Och vi med stunder hvis det ger också av en här. Kavamann challenge. Hvis det gör det så tycker vi hvis det tar just det. Eller kunde det tagga upp nu så tycker vi det snä. Om det har just så kan man där tar det så att läsa inte för att det kom till välkomna så sända in hvis det gör det. Så tack för akon. Tack. Jag syns det bättre video vi Anita, men hvis vi inte skulle finna bort efter så måste jag säga till. Hvis det tar uppskott så kunde vi mer köra. Kan det ta? Ha? Vi mandlar en såna. Tack. Okej, det måste vi handla, ja. Yay! Så exakt. Det var det. Det blir extra. Okej. Dama och FYLG. Yeah.